5, 4, 3, 2, 1. Kör. Höger 3 plus. Vänster 4. Höger 6. Till vänster 4 plus. Till höger 6 över krön. Krön 80, vänster 5 över krön. 60. Vänster 5 minus. 80. Vänster 5. 100. Vänster 4 plus. 30. Höger 3. Halv lång. 120. Vänster 4 minus över krön. Till höger 5. 80. Höger 5 över krön. Vänster 5 minus. 100. Höger 4 plus över krön. 100. Höger 5 minus. Till vänster 4 plus. Öppnar över krön. 60. Vänster 5 minus. Till höger 5. Till vänster 6. 50. Höger 4. Halvlång nyper. 50. Vänster 4 minus. Öppnar. Till höger 5 minus. 180. Vänster 4 plus över krön. Halv lång. Öppnar lång. Krön 80. Vänster 5. Krön upp 40. Höger 3 minus. Ja. 3 minus här. Till vänster 4 plus. Till höger 5. Till höger 6. Litet krön. 60 höger 3 plus. 50 vänster 2 minus. Till höger 4 minus. 40. Höger 4 upp. Vänster 4 över sprätt. Halv lång. Nyper över krön. Till höger 2 minus. Höger 2 minus. Ja. 50. Vänster 2 lång. Till höger 4 plus. Nyper något. Över krön. Bra. Höger 4 plus. Nyper något över krön. 50. Höger 3 plus. 60. Vänster 5 minus. 50. Höger 4 plus. 100. Krön. Höger 6. Kings 250. Vänster 5 över krön. Företräd 50. Höger 6. Nyper över. Litet krön förbi lada och kryper igen. Varning. Vänster 2. Minus. Nyper. Smalt till höger 3 minus. 50. Höger 5 minus över krön. Till vänster 3. Halv lång. 80. Där. Nyper minus. 80. Höger 4 över krön. Till vänster 4 plus. Till höger 4 plus vid torn. Öppnar och nyper. Till vänster 4 plus. 120. Öppen höger 1 förbi vägskäl. Eller i vägskäl. Öppen höger 1 30. Vänster 3. Halv lång nyper. Lång. Krön 50. Höger 5 minus över krön. Öppnar. Ner 80. Höger 4 plus. 60. Krön 10. Höger 4 minus. Ner. Höger 4 minus här. Ner 60. Vänster 4 plus. Förbi torn. Över krön. Ner 50. Vänster 3 minus. 60. Höger 5 minus. Kings 150. Höger 2 minus. Till vänster 4. 50. Vänster 4 till höger 3 plus. 40. Höger 2 minus förbi mål. 180. 2 minus här. Bra.